Har vi hissat på infektionskliniken. Det här var verkligen ett tag sedan, det var 3 år sedan. Vilken kommer först? Vilken det blir? Då blir det den här. Väldigt snygga knappar då. Mm. Ja. Svara du så tar jag film så länge. Kolla. Kulvertarna. Så vill jag visa att man också kan göra så här. Oj då. Man kan byta sidan genom att göra så här. Mitt ut mot gatan. Vad coolt. Nej, vill inte förstöra det. Traction är det. Nej, men det skulle jag kunna göra. Jag kan köra er dit. Sen så hämtar jag efter att jag har handlat. Du kan köra en till badet så kan jag hämta er efter att jag har handlat. Aning klar. Men jag kan inte vara med där. Vi tittar på de sista hissarna nu. Sen kommer jag hämta er. Och så kör jag till det som heter... Antalya. Classy klädning. Jag ska säga en halvtimme. Stäng dörren. Och sånt. Hurry up. Jag kommer om en halvtimme. Ja. 30. Och så hem.